Då går vi vidare i lektionen här om grundlagsreglerad demokrati. Och vi ska nu gå in på det där ena benet. Det vill säga den ena förutsättningen för att någon stat ska kunna kalla sig demokrati. Utifrån då mitt sätt att se på det och många andras sätt att se på det. Men återigen, demokrati är ett komplext begrepp och kan definieras på massa olika sätt. Och vi tittar som sagt på den grundlagsreglerade delen av det. Inte i huvudsak ur ett samhällsvetenskapligt perspektiv utan i huvudsak ur ett juridiskt perspektiv. Och jag ska då börja med att introducera demokrati som beslutsform. Som det här ena benet som demokratin vilar på. Och konstatera att olika stater och olika system för politiskt beslutsfattande. Störst skillnad kanske vi kan se mellan då så kallade demokratier och diktaturer. Men vi kommer nog prata en del om att det inte alltid är så lätt att säga att bara för att man är en inte är en fullständig demokrati, det vill säga att man uppfyller alla de här sakerna som vi tänker är demokratiskt, demokratiska krav. Så kanske man inte är en diktatur bara för det, utan man kanske kan vara någon slags sådär, mitt emellanting. Men de två ytterligheterna kanske vi kan kalla en demokrati och diktatur. Men det är så mycket mer än det som vi skulle kunna väga in i det här. Bland annat så kan man titta då på vad är de vanliga delarna som ska ingå i en demokratisk beslutsform. Och sen kan man ju då om man vill jämföra dem med det svenska systemet med andra staters system för det här. Ja, man brukar väl ändå prata om att regelbundna politiska val är någonting som vi är intresserade av i en demokrati. Det vill säga att det måste finnas en regelbundenhet i att människor, medborgarna får vara med och bestämma. Det får inte vara bara en gång och sen aldrig mer. Och det kanske inte heller får gå för lång tid mellan dem. Jag menar, är det regelbundet val? Det här kommer vi återkomma till. Men är det ett regelbundet val om vi har val var hundrade år? Det kanske man inte tycker. Men någonstans, vi grottar ner oss lite mer i det senare. Men någonstans så kanske man ändå tänker att ja, en förutsättning för det vi kallar för folkstyre eller en demokratisk beslutsprocess är att det hålls regelbundna politiska val. Och eftersom jag nu ska koppla det här till grundlagar i så stor utsträckning som möjligt då, så har vi till exempel i 3.3, alltså tredje kapitlet, tredje paragrafen, regeringsformen, bestämmelser kring det här med regelbundna politiska val. Och vi kommer se mer detaljer kring det senare. Fri partibildning, ja det handlar ju om att vem som helst ska kunna starta ett politiskt parti. Och det måste finnas minst två alternativ att rösta på i valet, annars så kanske man inte heller kan kalla sig för demokrati. Det här är en del som är ganska vanlig att man tänker ska finnas i en demokratisk beslutsprocess. En annan är ju allmän och lika rösträtt, och det kommer vi också prata om i en separat del här. Och det här har vi då ett lagrum också, till exempel 3.4, tredje kapitel, fjärde paragrafen, regeringsformen som är förkortningen RF här. Och då brukar man tänka att inget annat än ålder och eventuellt medborgarskap får göra att man utestängs ifrån deltagande i de här regelbundna politiska valen. Så att helst ska då, för att det ska vara så bra som möjligt ur demokratisynpunkt, vad gäller demokratiskt beslutsfattande, alla över en viss ålder som är medborgare i en stat har möjlighet att vara med och rösta. Och allas röst ska vara lika mycket värd. Det är så här, lika rösträtt. Det kommer vi också prata om. Vad innebär det? Och titta lite på grundlagsregleringen kring det. Valhemlighet kan man också tänka är en sån här förutsättning för ett demokratiskt beslutsprocess. Och här har vi återigen då ett exempel på ett lagrum på det. Ingen ska behöva avslöja hur han eller hon har röstat. Och det kommer vi kanske också prata mer om, men man kan ju tänka redan nu liksom så här, om vi har regelbundna politiska val och fri partibildning, vi har allmän och lika rösträtt, men vi måste berätta för myndigheterna och för pappa staten, för polisen, säkerhetspolisen kanske, hur vi har röstat, så kanske vi inte vågar rösta på ett annat sätt än det
det som vi anser är maktens vilja att vi ska rösta på. Och då kanske vi brister i den demokratiska beslutsprocessen på något sätt. Så att jag kommer återkomma till det vid flera tillfällen, att ofta är det så här att saker bygger på varandra. Det vill säga att man kan inte säga liksom att man är en demokrati bara för att man har regelbundna politiska val. Utan det bygger ofta på någonting annat som måste komma till det. Och det kommer vi titta mer i detalj på i den här lektionen också. Och här är ett lagrum som vi kommer jobba mycket med, nämligen regeringsformens första kapitel, första paragraf, 1.1.RF. Kapitlet heter statsskickets grunder och här på något sätt sätts väldigt mycket av förutsättningarna för resten av det vi kommer jobba med. Så vi kommer detaljstudera just det här lagrummet i ett antal delar av den här lektionen nu. Jag läser bara så att vi får en bild av vad det står. All offentlig makt i Sverige utgår från folket. Den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning och allmän och lika rösträtt. Den förverkligas genom ett representativt och parlamentariskt statsskick och genom kommunal självstyrelse. Den offentliga makten i Sverige, det lade jag till själv, den offentliga makten utövas under lagarna. Det här är en superviktig inledningsparagraf, en portalparagraf in i regeringsformen. Ja, vi fortsätter lite alldeles strax med att prata då mer detaljer kring första delen i den här inledningsparagrafen, då jag fortsätter prata om folkstyret.